Välkomna till Södertälje City, en skön plats som vi vill att du ska trivas på. Här finns mat från hela världen och kul blandning av stora kedjor och små personliga butiker. Följ Södertälje City på hemsidan och via sociala medier. Där uppdaterar vi hela tiden kring sommarens event och roliga aktiviteter. För att du ska kunna hänga här med oss och skapa härliga minnen. Du, det är ju rätt fint här. Ja, så är det. Varmt välkomna. Och nu fick du med fåglarna. Ja.